Hur lång tid har det att gå 3000 meter med hastigheten 120 meter per minut? Och då stoppar vi in 3000 istället för sträckan och vi stoppar in 120 meter per minut istället för hastigheten och då kan vi räkna ut tiden. Så vi har alltså 3000 är lika med 120 multiplicerat med T. Så vi tar och dividerar båda sidorna med 120 så får vi 3000 Dividerat med 120 här är lika med T Och så sen får vi räkna det här 3000 delat med 120 Så får vi 25. 25 är lika med T Alltså T är lika med 25 så det betyder alltså eftersom den här hastigheten hade enheten meter per minut. Så kommer tiden här att få enheten minuter. Så det tar alltså svar. Det tar 25 minuter att gå 3000 meter.